en sak som jag har tänkt på länge men aldrig har sagt, Carita. Vadå, Per-Arne? Jag tycker du har vackra ögon. Men Per-Arne, vad säger du? Vad fint sagt. Ja, jag vet inte varför jag inte har sagt det, men nu så sa jag det. Jaha, det gjorde du, Per-Arne. Det är en annan sak som jag länge har tänkt på men aldrig har sagt. Vadå, Per-Arne? De där örhängena du har, de klär dig inte. Ja, men de har ju haft ända sedan vi träffades. Ja. Ja, men då... Ja, då tar jag väl av med dem då. Vill du göra det, Carita? Ja. Jag älskar dig, Carita. Och jag älskar dig, Per-Arne. Men det är nog bäst jag tar hand om dem. Sådär, nu känns det bättre. Jo då.